Okej, okay, jag ska bjuda på rap. Varför ska jag snåla? Detta beatet är från Carola. Sitta här med Julia, Olivia, Sara. Ey. Och du vet vi inte klara, nej. Vi kommer bara fortsätta. Ejo mannen, låt mig fucking få berätta hur jag gör det här, glider upp med en berätta. Ejo, du vet hur jag gör det för detta. Guzzen som jag hade, hon var inte så bra, så jag skaffade mig en ny, vi levde i alla dagar. Och nu vi bara gör det, du vet vad jag har. Brorsan, jag har pengar och jag spar. Och jag sparar en rolly på min arm. Du vet exakt vad jag motherfucking kan. Bro, jag glider dit i stan och jag gör det så ta mamma. Jag svär på min mamma, brorsan Benny. Han bara dam, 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 dam. Allt jag ser, jag glider runt här i min fucking kvarter. Du vet hur jag gör det, brorsan, vad kan bli fel? Så jag gör den här podcasten, vi gör det som ett spel. Jag och mannen och Mo sitter och lyssnar på min flow. Och du vet hur vi gör, han är min fucking bro. Och vi satt inne där tillsammans. Och fuck alla andra, vi är med varandra. Ey, mannen, vem är du? Brorsan, och du vet hur jag gör det, jag är sjuk. Du vet hur vi glider här 24-7. Mannen, du är ingenting, ey, mannen, är det du? Ey, ey.